Vi har ju våra sysdoder, så vi har ju nötter och vi har popcorn. Och ja. Det är väldigt många olika produktgrupper som vi jobbar med hela tiden. Ja. Så det är olika smaker, så det är inte bara chips vi sitter och äter hela dagen. Det. Sista frågan bara kort. Hur mycket väger du? Men sluta! Nej, det där behöver du inte svara på. Okej då. Nej. Skiter ändå. Ja, det är bara tid och för mycket, men efter 40 år så är det väl ganska okej. Ja, man ska inte väga för lite när man har kommit upp i mogen ålder. Mm. Ja, alldeles strax så ska vi prata om regeringsbildningen. Den äger rum idag. Det är spännande. Idag. Mm, idag. Jag tror att sista 2 milen på löpningen specifikt, då är det extremt mycket huvud. Och jag tror att det är minst 50-50. Mm. Har du inget bollsinne? Bollsinne? Ja, för då hade du ju valt att gjort ett bollspel istället för att hålla på med det där, tänkte jag. Nej, men jag tycker att det är ganska roligt att vara utomhus och utmana. Ja. Steffo slår rekord i oförskämda frågor idag. Vi får ursäkta honom. Men jag önskar dig stort lycka till. Det är en grannlaga uppgift där framför dig. Vi hejar på dig, Anna. Ja, det gör vi.